vi sitter på parken med Patrik Strömberg från Culture Meeting. Och det är du som driver och är initiativtagaren bakom Band Meeting. Vem är du? Ja, jag har en bakgrund som basist i Red Boulevard Room. Och sen har jag en musikvetare bland annat. Och skrivit lite om KLFs bok, manual. How to make a one hit wonder the easy way. Som visar mycket på hur listetter har mycket mer gemensamt med varandra än de genrer de är i. Okej, okay. Spännande. Vad är Band Meeting för någonting? Band Meeting är en mötesplats och nätverk för musiker. Och tanken är att där är det föredrag om aktuella ämnen och att man kan träffa folk inom branschen och kunna lära sig en del om det. Mm. Varför har du tagit initiativet till Band Meeting? Ja, från början så kom idén när mitt band letade efter en gitarrist. Mm. Och vi sökte efter en kvinnlig gitarrist och ingen av oss kände någon sådan. Så vi tittade runt på webbsajter och såg inte någon som var riktigt seriös. Så då fick vi ta vår kompis Jonas som är en fantastisk gitarrist. Men då kom jag att tänka på att det finns inga mötesplatser där man kan träffa folk. Som i andra nätverk. Och först tänkte jag, ja, men då kan man göra lite speed dating med musiker. Men det kan ju inte räcka, utan att fundera på mer vad är det som musiker behöver mer. Och det är kunskap om branschen. Mm. Då kom jag fram med, förutom musiker sökes då som vi kör, så är det föredrag och intervjuer med allt från folk som har blivit signade till oetablerade musiker. Vad kan jag som musiker ha för nytta av Band Meeting till exempel? Framförallt är det att träffa folk och lyssna på de föredrag som ges. Nu på lördag så kommer vi ha fokus på skivkontrakt eller do it yourself. Och där är det ett föredrag bland annat av Per Boysen som även är medförfattare till Musik som levebröd. Sen blir det intervju med One Without som är skivaktuella och Newfoundland exempelvis. Spännande, spännande. Om man inte kan komma hit till parken på lördag, hur kan du från Band Meeting hjälpa band? I dagsläget inte så mycket mer än att tipsa om saker, men tanken är att bandmeeting.se kommer bli en community i framtiden där man kan diskutera aktuella ämnen och tipsa varandra och så. Mm. Spännande. Vad anser du saknas på Göteborgs musikscen idag? Ja, egentligen inte bara inom Göteborg utan i hela Sverige så saknas just den här mötesplatsen som jag försöker bygga upp nu. Där man just kan utbyta erfarenheter och lära sig för vem som helst oavsett vad man tillhör för genre eller liknande. Att man, för man har så mycket mer att utbyta med varandra som musiker. Och de som saknar bandmedlemmar eller så är de ju mycket välkomna att besöka bandmeten för att delta i musikersökes. Mm. Vilka tider är det som gäller för Band Meeting? Var och hur mycket kostar det? Det är på parken nu på lördagen den 12 september mellan klockan 1 och klockan 18. Mm. Och entré kostar 120 kronor. Kanon. Men då önskar vi dig lycka till. Mm, tackar. Ha det gött.